det finns ripasso och så finns det ripassovin. Och på Jäger, Valpolicella Ripasso, årgång 2017, artikel nummer 75810, för 139 kronor är ett vin som ligger i beställningssortimentet. Och det här tycker jag att ingen ska missa. I alla fall inte alla ni som gillar vinerna från Veneto och Valpolicella och gillar Amarone och Ripasso. Ja, varför då? Jo, för att det är en unik smak. Den är fyllig, den är fruktig, har också en sötma utav mogna körsbär. Det finns det här draget utav lite torkade rosor. Den är kryddig och så finns faten. Eftersmaken är lång och vinet är komplext. Men det som är unikt är ju just att den inte är söt-söt. Så som man ofta ändå hittar många utav lookalikes och liknande viner från det här distriktet. Vilket ju är synd. Så här är mer lite old school-stil. Och lite kul att berätta om den här tillverkaren då, Greri Rizzardi. Det är att firman grundades då 1913 och det var när Giuseppina Greri gifte sig med Carlo Rizzardi. Båda hade vingårdar och Giuseppinas hemgift var en vingård och odling i Bardolino. Så därav då namnet Greri Rizzardi. Vinet får 5 av 5 i betyg och jag tycker att ni ska servera det här till ost.